WordPress är ju ett av de mer vanliga sätten att skapa en webbsida i. Så jag tänkte att vad behöver vi då för att kunna köra WordPress? Jo, vi behöver webbserver, check på den. Vi behöver en POP, check på den. Och vi behöver en databasserver, check på den också. Kanske kan det bli dags att installera WordPress på just våran virtuella server. WordPress, ja. Vad är då WordPress för någonting? WordPress är ett open source-projekt som är ett CMS-system, ett content management system. Vi använder vårt content management system för att helt enkelt lagra content på ett smart sätt som vi liknande en databas kan plocka ut helt enkelt och använda oss av. Hur WordPress då funkar, ja, precis som väldigt många saker som vi har varit inne på tidigare, så är WordPress ur lådan ganska naket. Det finns inte mycket att se och göra, även om det finns en del. Om vi vill ändra hur WordPress ser ut, så finns det då olika teman vi kan lägga på WordPress. Om vi vill ändra hur saker och ting ska fungera, så finns det olika plugins som vi lägger på. Så tillsammans med teman och plugins så får vi WordPress till att bli precis den webbsajten som vi vill ha. WordPress driver en mycket stor del av världens alla webbsidor, så det låter ju som någonting som kan vara bra att lära sig. Så, vad behöver du då för att kunna köra WordPress på en server? Okej, du behöver POP version 7.4 eller senare. Jajamensan, det har vi. Du behöver en databasserver, MariaDB eller MySQL. Jajamensan, det har vi det också. Mer än så där behövs faktiskt inte för att kunna köra WordPress på en webbserver. Så det låter ju som en bra idé att sätta igång med. Vi kommer att testa och göra det här, och då ska vi då installera WordPress på en virtuell maskin. Vad är det då för fördelar med att installera det just på en virtuell maskin? Ja, om vi tar steget ut i ett riktigt serverrum, så som vi har kommit fram till tidigare, i ett riktigt serverrum, i ett professionellt serverrum, står det inte fysiska datorer. Där står det virtuella maskiner innehållande exempelvis en webbserver med WordPress på. Så det vi gör här är inte på en äkta server, men det blir å andra sidan precis som det brukar fungera på större företag. Det vill säga, vi installerar en virtuell maskin med webbserver och WordPress på. Det blir på riktigt, fast lokalt på datorn som du sitter på framför just nu. Så det vi ska göra är att vi ska ladda hem och installera WordPress. Vi ska byta tema på den, tänker jag. Och så kan vi väl skriva någon post och någon page också. Så vi får se hur det där fungerar. Så vi sätter igång och installerar. Tjoho!